Vad betyder en elitloppshelg för dig? Den här frågan får man ju ganska ofta och jag vet egentligen inte, men det är ju innan jag blev egen tränare och det började gå bra, då hade man ju då var ju elitloppshelgen the shit liksom, det var ju wow, åh, det här ser vi fram emot hela året. Hur länge har det varit så? När började du? Ja, men kan det vara sen Jack is back var med i elitloppet. Efter Jack is back var med den första så har jag haft väldigt många hästar som har varit med. Och då inser man ju att efter spårlottningen till elitloppet så vill man bara gå och lägga sig och vakna upp på söndag kväll. Snabbspora? Ja, det är så mycket. Man kan liksom varje morgon man vaknar nu så tar man telefonen och så smyger man så här, inga sms. Oh. Man tänker att någon skötare har skickat, nej, den har hostat tre gånger här nu. Eller någonting har hänt vice versa. Så att det är det värsta. Det skulle ju vara en mardröm. Samtidigt måste man ju tänka att nästa måndag så går ju solen upp också, förhoppningsvis. Mm. Det var som när jag var på väg hit så stannade jag till och gick tvärt in på travronden. Och såg att elitloppshäst struken, därför kommer inte hingsten till start. Mm. Precis som du säger, nu i det här fallet så var det extreme. Alltså när du väl är i fältet, när du väl har fått den häst till elitloppet och tvingas stryka måste ju vara hemskt. Usch ja, men jag säger det skulle ju vara en mardröm. Dels för loppet. Alltså det ska vara 16 hästar med. Annars blir det inte... Det är det som är grejen med elitloppet. 16 inbjudna hästar. Så det är ju jättetragiskt, jag kan inte sätta mig in i deras situation nu. De har gått och sett fram emot det här nu i månader och så pang, två dagar efter spåren. Nej, det är trist. Men som sagt, vad man måste se i det stora hela, det kommer fler race. Det kommer ett elitlopp nästa år också. Ja, så är det. Spårlottningen är ju alltid intressant. Mm. Du har en väldigt specifik förmåga att dra spår 8 med någon av dina hästar. Ja, jag tittade. Jag trodde det var 3 år i rad, men tydligen så var det 4 år i rad. Jag har fått spår 8, så att det är väl något kul med det också. Att någon ska ha det. Sorbet 2019, Propulsion 2020 och Don Fanucci 2 år i rad. Mm. Så att, ja, när det sker, då är jag ju ganska själv hemma och då skriks det en hel del. Nej, inte skriks. Det kommer nog fel ord. Men det lägger sig fort och sen börjar man ju tänka och vad kan hända och huvudet är redan igång efter det. Hur ska det här lösa sig och vad ska vi göra och hur kommer Örjan lägga upp det? Men nu gillar vi läget. Någon ska ju ha det där jäkla spåret. Ja, så är det ju. Så är det ju. Han löste det ju i fjol. Ja. Och han är minst lika bra i år, tror jag. Ja. Händer det saker, alltså en elitloppsvinnare är såklart en väldigt, väldigt bra häst. Oavsett vilket år vi pratar eller vad det nu än är, hur gamla hästen är. Händer det någonting en vinter då, en höst och en vinter efteråt med just Don Fanucci sett? Ja, men i år, på något vis så tycker jag att vi åkte till Belgien och siktade stenhårt mot Prix d'Amérique. Och det gick ju så jäkla bra. Hans lopp i vintras var fantastiskt här hemma. Och så åkte vi till Belgien. Kändes ju fantastiskt. Alltså han låg så bra i puls i jobbet innan han skulle starta på Vincennes. Och så i loppet var han seg och blev trött för första gången i sitt liv. Så jag tänkte, ja, men det kanske var banan uppförsbacken. Han fick lite tyngre lopp. Och ja, det kanske var det. Man försökte hitta grejer till det. Men sen visade det sig att han fick rätt hög feber några dagar efter starten och då kanske man kan förstå att det kanske låg någon skit, det kanske inte hade blommat ut men det låg där i kroppen något virus. Så var han sjuk en vecka och sen fick han ta det lugnt och åka hem och sen efter det så har vi börjat träna och så har vi bara haft det här i mål nu då, elitloppet. Tror du att om han hade startat i Prix d'Amérique och gått enligt den plan som ni hade tänkt ut, hade ni fortfarande siktat mot elitloppet det här året också? Det tror jag. Nu är han ju 6 år, det är väl en jäkligt bra ålder tycker jag på en häst som ska vara med i de största loppen. Mm. När han vann i fjol,
Hur kändes det att få den där segern på Solvalla i Elitloppet? Nej, men det var ju stort. Det var jäkligt stort. Och att jag skulle göra det året efter proppen direkt så där. Och speciellt med en egen uppfödd häst som jag liksom har. Jag har haft pappan på gården. Jag köpte mamman som ett skämt i Lexington för jag trodde jag kunde träna allt. Ifrån åsnor till man var lite yngre då på den tiden och trodde att det här ska vi prova. Men det blev ju bra i slutändan. Hon blev mor till Fanucci och köpte som var på ett skämt och en passgångare ska sägas. Så att med hela resan med Fanucci har ju varit otrolig och att det blev kröntes med en seger i Elitloppet och att han är så fantastiskt bra. Det är en saga det också. Örjan Kihlström hade ju många val att göra inför Elitloppet i år. Jag menar, du har Don Fanucci sett, Hail Mary, som Örjan är den enda som har kört i din träning. Sen hade han andra hästar också. Visste du att han skulle välja Don Fanucci i slutändan eller kände du det? Nej, vi hade inte pratat någonting om det och sen ringde jag Örjan på förra måndagen och så sa jag att vi måste prata. Då sa han bara, du jag sitter och äter, jag ringer dig. Jaha, tog det 3 timmar, jag vet inte vad han var iväg åt någonstans, men det tog 3 timmar innan han ringde upp. Och då sa han, jag vet varför du ringde. Så tänkte jag, ja, nu har han suttit och funderat. Ja, nej men det är klart, du måste ju få ett besked. För jag sa, ja, du har ju fyra att välja på nu. Om vi ska köra med Hail Mary också. Och jag tänker inte lägga mig i dina val. Men däremot så kan det vara bra att planera på de andra. Exakt. Så att jag sa till Örjan att han får välja helt efter den magkänslan han har. För jag ska inte störa. För skulle jag säga en sak och så sitter han inombords med någon helt annan känsla. Då blir det fel. Då kommer inte han göra ett bra jobb. Då har han redan ställt in sig på att den andra hästen är bättre. Så det var skönt. Han sa att det känns bäst i magen att köra Don Fanucci sätt. På alla att han har följt honom, han vet vad han har honom, han är så komplett. Det är en komplett travhäst. Han har vunnit Elitloppet med honom. Ja, det är också. Så att, ja. Det kändes bra på något vis eftersom Hail Mary har bara varit här kort tid och ett lopp har de kört varandra. Så att, det blev bra. Mm. Snowstorm Hanover tog sig via kvalloppet då, med Roadslopp på Solvalla till Elitloppet efter att ha varit otroligt bra i starten före det också. Det kändes väl nästan så att om det hade varit någon annan häst som kanske hade lite högre anseende så hade han fått en inbjudan redan efter 0-9-8-segel på Solvalla där. Jo, men så kanske det är och jag har ju haft så många i diskussion så jag tror det är därför att Anders ville nog vänta och se också så tog han sin egen plats och det var jäkligt bra och Flingan har ju i år de här loppen han har gjort, 4 sista har ju varit något extra liksom, en nivåhöjning av honom själv. Dels gjorde han 2 lopp med skor och sen kunde vi ta barfota och då har det blommat ut lite till. Så att... Det är ju en häst som har unghästmeriter från USA som är väldigt, väldigt stora. Som har gjort bra lopp i Sverige men som kanske inte har tillhört den riktiga eliten. Hur mycket har du följt Snowstorm Hanover? Ja, inte så mycket mer än att jag har sett att han var lite virrig innan loppen och ställt till det för kuskarna ibland. Men det är väl grejen här nu att han har hittat sig själv. När han kom hit och Stefan frågade, kan du testa den här hästen? Så han hade lite halvt gett upp och jag sa ja på skoj. Han kom hit och jag tränade och la ner mig som tusan och tyckte att det kändes bra. Så anmälde jag till Rättvik. Och vi åkte upp till Rättvik och så jag ställde inte alls in mig på vad som skulle ske direkt när vi åkte ut till banan. Örjan for nästan iväg och höll på att ramla ur vagnen för hästen for iväg åt fel håll och han betedde sig otroligt punchigt alltså. Fick jag åka hem och börja klura om och så anmälde jag till Eskils eller någon bana och så sa jag att går han ingenting idag att det är åt rätt håll då tar vi vägen förbi Tarsan på vägen hem och lämnar av honom. Då blir det inget bra. Men då var han klart förbättrad och gjorde ett rätt bra lopp. Sen har det gått liksom som på en trappa att det bara blir bättre och bättre och bättre. Och
han kände väl att nu får du rycka upp det, annars får du åka tillbaka och du får inte vara här. Då ville han visa att fan, jag är också bra. Hur är det att ha Stefan Tarzan Melander som hästägare? Är han en sån som kommer ut och kollar alla snabbjobb och sådär? Nej, jag sa ju det. Det tog alltså 13 år för han att komma till gården. Det krävdes 13 år och att jag skulle ta in en häst åt honom och göra den till en elitloppshäst. Då kom han ut. Han bor ju ändå 2 mil härifrån. För det är din gamla arbetsgivare. Ja, jag jobbade hos honom i 13 år, så jag vet inte om han hade det, att det skulle ta 13 år innan han... Det är sådana cykler ni jobbar. Ja. Så att, nu vet jag inte vad som händer om 13 år. Och jag tänkte på det efter segern här på 098 just, när Magnus Ljuse körde honom och sa men det här är perfekt, de här två passar varandra så himla bra. Ja, det gör de ju. De, det är svårt att sätta ord på det, men de är likadana på något vis. Och hur menar du då? Nej, jag är svårt att... Flingan var ju lite uppe i det blå och sen lite frånvarande samtidigt. Och det kan ju... Och det är Magnus också, eller? Ja, jag vill inte kanske säga om man tittar på det här, men på ett bra sätt alltså. Och nu när flingarna hittar sig själv så är det en jäkla bra match. Alltså, innan han var lite för mycket uppe i det blå så var de inte så lik varandra. Men nu är de där. Därför tror jag att Magnus ger honom ett jäkuls självförtroende också. Och han bryr sig inte om att han håller på lite. Och då känner han sig trygg, hästen. Det är viktigt. Trygghet. Ja, absolut. Och spårlottningen där då, om Don Fanucci... gjorde att du uttryckte vissa fel ord som du sa själv, så spår 1, kunde det bli bättre för Snowstorm här då? Nej, det kunde det inte. Han fick det optimala spåret. Jublar du då? Jag hade fortfarande lite agg kvar i kroppen från spår 8. Jag hade inte hunnit landat än, så att, men det är klart att jag blev glad för hästens skull. Sen då Hail Mary, som, ja, det är ju, jag vet inte rätt ord, men mytomspunnen har sagt, så det är väl någonstans där. Inledde för Robert Berg karriären, vann det mesta som han kunde göra som ung häst. En häst du naturligtvis haft koll på under livet. Jo, men det är väl klart, han har ju tävlat flitigt och han är ju samma kull som Fanucci, så att jag har sett han på nära håll några gånger. Så att det är en otrolig kapacitet i hästen. Och samtidigt har jag sett att han betett sig märkligt lite innan loppen ibland. Men det kan ju många hästar göra, speciellt de bra. De har egenheter. Så att när jag fick frågan i vintras så var det väl kanske inte så mycket just... Hade frågan kommit till exempel efter derbyt eller efter 4-åringssäsongen, då hade jag aldrig ens... vela tag i den pressen. Men nu krånglade det ju lite som 5-åring och det var lite lättare att säga ja kanske till en sån häst. Så att det är kul att få sitta och köra en sån häst hemma i träningen också. Ja, hur är det för en som inte vet? Han är ju, det är otroligt långa ben på honom. Han är speciell så. Ja, de här tre killarna som är med i elitloppet, de är... Jag jämförde dem lite med en saga, Nalle Puh. Okay. Boken Nalle Puh. Det är tiger, kanin och Nalle Puh. Så att det blir en jävla, ursäkta att jag svär, men de tre blir en bra bok. Ja. Så att det vem är vem av dem nu? Det är ganska lätt. Kanin som är lite uppe i det blå och yster och lite feg samtidigt i Snowstorm Hanover. Och sen har vi ju tiger, det är Hail Mary, och Nalle Puh är Fanucci. Så att Jag tycker det är passande att tänka på de figurerna för att sätta sig in i hur de är som hästar. Och tiger då, lite kaxig och framåt. Och... Han vill gärna ligga först på rakan och han vill inte släppa någon förbi sig. Och han vill gärna sätta svansen i vädret och bara löpa iväg. Medan de andra är som de andra karaktärerna. Fanucci, han visade sig inte någonting. Han skulle hellre stå och äta lite gräs i hagen. Och
flingan nu som han är. Eftertänksam och klok, Fanucci. Ja. Ja. Hur har tiden då efter han kom hit, Hail Mary, har det gått spikrakt? Nej, jag insåg ju ganska tidigt att han var ju opererad i ett framknä på två ställen, kan man säga. Och jag trodde att det bara var att åka ut och jogga honom, men då insåg jag ju ganska tidigt att vi har ett problem här. Han var väldigt halt till en början, även efter en operation. Och det kändes ju inte särskilt bra. För att då fick jag börja klura. Jag tog ut Nils Roneus, min veterinär, och vi försökte hitta varför han var halt. Och röntgenbilder såg bra ut. Och det. Så att, till sist så bara åkte jag ut och började köra honom fram och tillbaka i sanden. För det är väldigt mjukt där. Och där insåg jag att där trivdes han väldigt bra. Där gick ju hältan från att vara ganska rejäl till att inte vara alls. När han fick springa i det mjuka. Så jag började bara köra honom där fram och tillbaka. Och sen började jag köra lite slängtrav och det blev bättre och bättre och bättre och bättre. Och till sist kunde jag börja köra fort och med de andra. Och då kändes det helt plötsligt väldigt bra. Och nu värmer han som vilken annan häst som helst. Och han har stärkt upp sig och efter operationen. Så att, tror att en hel del satt i huvudet också. Det känns ju som att vi, ska jag säga, alltså från sidan nästan har tagit för givet att Hail Mary siktas mot Elitloppet i år. Ja, riktigt så har det inte varit för mig. Jag har inte haft den målbilden. Så. Sen är ju ägargänget väldigt på till att starta Elitloppet. Och nu efter han fick gå ett rätt tufft banjobb inne på Solvalla och sen fick han ju då göra den här starten på Rättvik, så att egentligen har han två lopp i kroppen. Och efter det så känner jag att det känns inget sämre, snarare lite åt det bättre hållet. Och då liksom, det finns inga minustecken och jag tror att han kommer klara två lopp. Annars skulle jag inte ha tackat ja. Nej. Tufft banjobb säger du. Vad innebär det i Daniel Redéns värld? Nej, dels att han hade mig i vagnen och du menar lite extra tryckvagn alltså. Lite extra allt. Ja, det diffar i varje fall några kilon på de här lättare, mindre kuskarna än mig. Men där kände jag att det var nog alldeles extra. Det var en sån här feeling man får när man kör. Nu kör jag inte banjobb längre, men förr i tiden när jag gjorde det, när jag åkte in med Propulsion och Delicious och de här, när det växer i tömmarna ju fortare du kör och du börjar få rysningar på kroppen. Det är den feelingen man får när man kör honom. Det här jobbet, det stod ingenting om det här. Nej, jag ville smyga helt för mig själv, för jag hade ju sett hur han har betett sig några gånger. Jag ville att det var Hail Mary och jag inne på Solvalla helt själv. Så jag åkte dit en röd dag och frågade om de kunde fixa banan. Så jag var helt själv. Det var bara ägargänget som var där. Jenny som sköter. Och sen lyckades ju Malmrot och Forsberg smyga ner. Ja, det var väl de du hade frågat? Ja, Malmrot visste ju, för det var han jag fick lov att ringa och fråga om jag fick köra ett jobb på banan. De förstod ju att nu är det något speciellt här. Så att de var där och de lyckades se. Hade ju mycket inför Elitloppet, det är klart de jobbar röda dagar. Va? Exakt. Men jag ville bara lära känna, jag visste inte alls vad jag skulle köra för tempo. Jag ville bara se hur han betedde sig när jag åker in på en travbana. Och hur han uppträder på en hård fast bana och inte sanden. Vad körde du för tempo? Jag körde 20 första varvet. Okej, och sista? Gick betydligt fortare. Och då fick du liksom feelingen att det här... Jag kände, när jag tog upp det jobbet så kände jag att jag hade kunnat fortsätta minst ett varv till. Så att, det kändes väldigt bra. Så där blev jag lite mer trygg. Men värmningen ska sägas när jag kom ut i långvagn och det, den var ju speciell. Det var inte på räls. Det var liksom... Jag körde på lite genom sväng, kändes jättebra. Så kom man in på rakan, då började han bryta och bromsa och rulla och... ja. Kände igen han från tidigare regin att det sitter mycket i huvudet också. Så, men sen så fort han fick en sulke på sig, då visste han exakt vad han skulle göra. Ja, han gör det ju väldigt bra. Han vinner alltså på 10-1 på Rättvik, som kanske inte är Sveriges snabbaste bana. Nej.
Och det då med egentligen det här jobbet på Solvalla som enda i kroppen så att säga. Mm. Hur mycket kan han förbättras av ett sånt lopp? Jag tror inte han behöver förbättra så mycket. Jag tror det fanns en hel del sparat. Vad sa Örjan efteråt? Till dig? Att det var en bra häst. Nej, men jag tror att det inte behövs förbättras särskilt mycket. Jag tror han behöver hålla sig fräsch och glad. Nu, styrkan har han alltid haft i kroppen. Och nu har han tränat på mitt sätt. Och vi tränare, vi vill ju ha hästarna på olika sätt. Så är det ju. Jag tycker att jag har fått honom att driva lite mer bak än fram. Lägga vikten mer, lite mer, flytta om den lite. Så att, men ja, det vet man inte. Vi kanske står och studsar innan bilen på söndag. Men det känns jäkligt bra i alla fall innan. I genomsnitt fick du ju spår ganska mitt i. Det vill säga för ett med Snowstorm, åtta med Don Fanucci, fyra med Hail Mary. Mm. Det var nog ett perfekt spår. Eller förresten, jag tror han har klarat alla spår. Hail, det tror jag. Men fyra var bra. Och så var det ju det här med kuskvalet då, när Örjan då hade valt Don Fanucci sätt. Så ja, det finns ju kuskar. Det finns kuskar och samtidigt man måste hitta någon typ av kemi för varje häst. Som Snowstorm. Av en anledning så hittade jag Magnus på honom. Vi hade en dialog, jag och Meddy, om vilka kuskar han ville och vad jag ville. Och det sist bollade sig fram och tillbaka och det kokade ihop till att det blev Erik. Erik har ju kört en hel del av mina. Han vann senast förra året ett större lopp med Sister Sledge. Sen han vunnit med Daily Lovin några gånger. Och sen vann han med Colmer Keeper i Jämtland Stora. Så att Erik har bra resultat med mina hästar och det är också viktigt. Att han som kusk kommer in och känner att nej, men jag vet hur Daniels hästar fungerar och jag vet att, hur de är. Man kan tänka då just med Hail Mary, alltså som alla pratar om, och kollar man oddslister så ligger han väldigt, väldigt högt uppe på dem och har gjort det även innan ni sa att ni faktiskt skulle starta i Elitloppet, så har det ju varit så. Var det i vågskålen just att Erik är extremt erfaren, sina 48 år, men har liksom varit med i de största loppen väldigt, väldigt länge. Spelar det rollen sån här gång? Jo, men jag tror man får kolla på det mesta och väga ihop. Det är viktigt att vara med och ha kört de här loppen lite. Så är det ju. Det blir ju en anspänning, så är det ju. Du har ju själv kört Elitloppet, hur var det? Jag tror jag har kört det tre gånger till och med. Du ser. Herregud. Du har inte kört ett lopp 2022, men du har kört Elitloppet tre gånger. Exakt. Mm, det är ju en stor grej. Men så fort man kommer ut på banan så glömmer man ju bort det där. Jag har ingen minne av publiken. Det borde jag ha. Det kanske är snarare före då? Ja, exakt. Det är före man går och bygger upp när man är nervös. Men så fort man sätter sina vagnen bakom hästen så är det ju jag och hästen. Då connectar man ju. Då försvinner publiken. Man vinkar i defileringen. Sen är det en dimma vid dem. Då ser man inte dem. Så jag tror att det här blir bra. Ja, hur tror du Erik och Hale kommer att connecta dem då? Jo, men det är ju som när Örjan skulle köra. Jag kommer ju värma Hale. Jag värmer alltid mina hästar. Jag måste veta exakt vad jag har dem. Örjan fick väl en hel bibel innan han skulle åka ut i Rättvik. Vad han skulle göra och hur han skulle bete sig. Och det. Jag brukar aldrig säga någonting, men Hale är speciell. Så det blir nog samma bibel till Erik. Ja, det är så. Ja, det tror jag. Ja, för det brukar du säga, att du säger inte så mycket. Nej, jag kommer inte säga om något upplägg eller någonting. Nej. Men hur han ska köra, hur han ska sitta i vagnen, hur han... Och då pratar vi före loppet. Ja, egentligen. Före och i loppet. Ja. Det är ett speciellt sätt man måste ha. Jag har kört Hail så hemma hela tiden, så att ett speciellt sätt, det låter ju sjukt att säga det, men så är det. Det kan Erik ställa sig in. Jag kommer komma där med punkt 1, punkt 2, punkt 3, punkt 4, punkt 5, punkt 6, punkt 7. Det är inte så vanligt. Nej, men det är ingen vanlig häst heller. Har det att göra med det? Alltså hans
extrema kapacitet liksom, och att sitt speciella sätt. Jo, det har väl att göra med det här att jag håller på inte möblerar om honom lite grann till mitt sätt. Därför så när jag försöker få honom att driva bak så krävs det en helt annan körstil. Det är därför jag vill. Det här är liksom ett led i matchningen. Det är också konstigt att säga det när det är ett elitlopp. Ett lopp i kroppen. Ja. Eller två lopp i kroppen. Det ska ju bli ett led i matchningen. Förhoppningsvis har ju Hale en lång karriär framför sig. Så det blir några points till Erik där innan. Sen får han köra hur han vill i loppet. Det bryr mig inte om hans taktiska. Det är därför jag sätter upp honom. Är det något han är bra på så är det taktiska. Kommer du ihåg första gången som du var på elitloppet? Ja. Jag är väldigt svag dock. Men jag vet att Gumball vann och jag stod på taket på inskrivningsbyggnaden. Gumball, det måste vara 97? Ja. Hur gammal var du då? Oj, 16 kanske. Ja. Taket på inskrivningen? Mm. Där stod jag och jag har bara bra minnen. Sen hade jag Lucky Poo själv som starttest 99 tror jag. Han var 4 år. Just det, han var en kriteriet. Vad hade han för spår? 8 kanske. Ja. Den förhatliga 8:an. Jag ska bara äta 88 nu redan efter. Glass. Ska jag komma med flera stycken på söndag. En låda. Hur mycket av dina vakna timmar en elitloppsvecka eller vilken vecka ägnar du åt att tänka trav? Oj. Det är väl ganska mycket och det är ganska mycket. Jag kan ju vakna en morgon tidigt som tusan och så bara har jag fått en bild i huvudet så då måste jag. Nu har jag anställt Martin Ljuse så han är ju nog antagligen redan läst på, men när han får ett sms att vi måste på med ett par hårda blåa sulor på den hästen. Jag har sett en bild i huvudet, den måste ha det. Och då vill jag bara få ur med det fort som tusan så jag inte glömmer det. Så att jag tänker nog trav väldigt mycket. Hur mycket av, jag menar det har varit ett år med Propulsion, ni vann elitloppet direkt med Dom Fanucci Zet, sen har det varit ett år med Propulsion som nu avslutades. Det kom till ett avslut. Mm. Tycka vad man vill om det på olika sätt, men just att det kom till ett avslut, känns det som att livet har börjat om på något vis? Ja, nej men det känns skönt för allting och att nu kan vi gå vidare. Nu jobbar vi framåt, vi har ju fantastiska hästar i stallet. Och vi älskar ju trav så att det känns bra. Och nu går vi mot en sommar igen som är. Det känns ju lite som nu är det elitlopp. Så finns det inget efter det. Men det gör ju det, det finns massor. Hur mycket kan du njuta under en elitloppshelg? Under helgen, nej, jag njuter inte speciellt mycket. Som jag sa innan, alltså, den här veckan är ångest, press och press mer. Så att man vill bara att den ska glida igenom på ett bra sätt hela veckan och så hela helgen. Den dagen jag inte kommer ha någon starttestar, då kommer jag njuta rejält. Ja, för det känns ju så. Alltså att det är ju inte så att du söker dig till uppmärksamhet. Du ger ju uttryck för att okej, du tycker det är lite jobbigt, det är lite ja. Mm. Ett måste, men ett nödvändigt ont kanske. Ja, men man vill ju samtidigt så. Jag hade kunnat sagt nej till alla, men samtidigt vill jag ju få ut. Folk vill ju veta om våra hästar och vad vi håller på med. Och det vill man ju få ut, men det är ingenting jag bara går och kom hit. Utan, ja. Ja, men till exempel, jag har ju jobbat i vinnarcirklar några ställen där du har vunnit. Du kommer nästan aldrig till vinnarcirkeln. Nej, det blir kanske lite jobbigt också att springa dit. Jag håller mig på stallbacken för mig själv. Jag tittar på mina hästar. Jag tycker det är de som ska vara där och det är de som ska. Det ska vara fokus på dem. Jag tänkte som avslutning att du får utifrån form och läge i loppen rang eller sätta en siffra på dina hästar under elitloppshelgen till tittarna.
Mm. Och vi börjar då på... Vad är det för skala vi pratar om? 1-10? Ja, just det. Skala är ju bra att säga. Hur långt ett snöre är. Vi kan ta 1-10. Ja, vi tar det. Vi ger dem bonus Hagmyren fredag kväll. För du gör en klassisk Norrlands uppladdning med Hagmyren fredag kväll. Mm. Många norrlänningar som har haft det som tradition i många år, de kommer ner, de åker uppifrån, stannar till på Hagmyren innan de fortsätter till Solvalla. Men du gör tvärtom och åker upp till Hagmyren. Jag åker upp, ja, och andas lite lugn luft. Där har du en i lopp 1 som heter Nordetia. Mm. Väldigt fin häst efter Propulsion som är brorsa med Born Unicorn. Så att det är en mycket spännande häst som kvalar på bra sätt. Men att sätta några siffror på en debutant, det kanske jag inte riktigt gör. Men det är en spännande häst. Nordetia, vad är det för namn? Det är uppfödaren som har döpt det. Det är något medtech-bolag i Schweiz, tror jag. Oj. Nordetia tror jag att han heter. Jag tänkte, vad fan, är det ett kallblod? Och så bara efter Propulsion, det är inget kallblod. Jag har ju bara listan på den här. Nordetia. Jo. Vi säger Nordetia då. Misslehill. Misslehill. Ja, han kom inte med stora helgen, så han får ta en minitripp till Hagmyren, men han känns som att han är på en 8 nu. Mm. Han använde Sweden Cup, såg jag. Ja, men det kommer han borde ju komma långt på en 8. Han känns som att han är på gång. Han har gjort 2 bra lopp nu sedan han kom hem från Frankrike. Biden Sky, som du säger. Bidensky om. Precis. Och han är ju svårbedömd. Han är nog på en... Ska du börja nu? Nu börjar hon. Hulda, kom här. Det är bra. Nu är det bra TV. Vad sa vi? Bidensky? Bidensky som du säger. Vi sätter in honom på en 6. Han måste visa mer. Men Örjan körde 11,5 ett varv i lördags efter galopp. Krångel bakom bilen. Så att springa kan han göra. Så hoppar vi till lördagen, Solvalla. Första starttesten är då i V75 2. Hade jag bara 3 på Hagmyren? Du hade bara 3 på Hagmyren? Jajamän. Okej. Som tränare, du kanske kör någon som catcher. Den listan är inte uppe. Och så lördagen, Solvalla. Då är det första starttesten från stallet DN i V75 2. Och då är det 4 Succession. Ja, jag tror ni är bättre form. Jag skulle kasta in henne på en 8 faktiskt också. För att hon är, utan att vara i toppform, men hon är på väg dit. Men det är ju spåret, det är ju besvärligt alltså. Spåret är besvärligt. Hon är svår i voltstart, visade hon sist. Men formen är en 8. Där ligger hon. I V75 3 har du 2 hästar till start. Dels din helt egna som du äger själv. Epimetheus eller Epimetheus. Det är problem med namnen här idag. Det är ju jag som har döpt den, men jag kan inte säga vad han heter. Men jag säger Epimetheus. Ja. Det är troligen helt fel enligt de gamla grekerna. Exakt. Och så Bugatti Miles nummer 4. Mm. Epimetheus skulle jag nog kasta in på 9. Tycker han är riktigt bra. Han gick bra i lördags, och nu blir det täta starter, och så kommer vi rycka av skorna fram också så de blir barfota runt om för första gången sedan Breeders Crown-finalen. Spår 2. Mm, spår 2 gjorde inte saken sämre. Bugatti är väl också uppe nu, kanske att han bara är uppe på en 8 ändå tack vare att han har bara 1 lopp inför det här. Han har 2, men det är långt mellan starterna där. Så att, med 8-9 på de 2. Sista loppet på, eller lopp 12 på lördag ska jag säga, Versace Face. Han tror jag, han är ute på väldigt djupt vatten. Han är ute och simmar i Stilla havet, tror jag. Men han är uppe på 9 han också. Han känns riktigt bra i jobben och det är barfota bak. Och vann med krafter kvar i Finland. Men det, ja, för ut efter han så tror jag han är på 9. Mm. Så går vi då till elitloppet, och där du i det första försöket har då 8 Don Fanucci set. Jag sätter 9 på honom. Jag gör det.
Och om han ramlar med till en final så tror jag att det är 10 i finalen. Men det ska ju klaffa då, men det tror jag. Så då i det andra försöket, V75s tredje avdelning, ett Snowstorm Hanover. Jag sätter 9 på honom också. Eller varför inte en 10? Eller 9. Jag vet inte om han kan bli så mycket bättre än vad han är. Han är nog jäkligt bra för dagen för att vara han. Så 9,3 då. 9,3. Jag gör två skalor. En 100. En på 10 och en på 100. Och så 4 Hail Mary. Ja, eftersom man bara har ett lopp plus mitt snabbjobb så är det svårt att säga. Jag vet inte riktigt hur bra kapacitet han har än. Därför sätter jag honom på en 8. Och då baserat på att jag inte har en koll på hur hög lägsta nivå han har än. Det där måste jag bilda mig en uppfattning om. Men omöjligt att svara på än. Men jag sätter en 8. Mm. Finns det någon av de här elitloppshästarna som du funderar på någon typ av förändring när det kommer till utrustning och så? Fanucci kommer ju tävla med skor i försöket. För jag hävdar ju att kan han inte gå till final med skor fram, då behövde han inte vara i finalen ändå. Jag vill ha den växeln kvar och rycka skor och allting. Hail Mary. Flingan går maxad redan i försöket. Hail Mary har jag funderingar på om han tar sig till en final. Att vi sätter på ett norskt huvudlag. Okej. Mm. En fundering, sa jag. En fundering, ja. Ja. Är det, men just det där att liksom kunna, okej, vänta nu. Hur kan jag liksom, de här små detaljerna, att kunna finjustera och hitta den här. Vill man ha, liksom en, precis som du säger med Don Fanucci, jag vill ha den växeln. Ja, jag vill ha dels att det ger både energi till kusk och det att det finns, okej, här har vi lite och det kan ge 1%. Och den procenten kan vara en nos. Och det är så små saker de här loppen. Det är så, ja, det är ett tufft race. Hoppar vi till V75s femte avdelning som är då Delicious Lopp, fyraåringseliten för ston. Där ni kommer mest troligt att bli favoriter och det är ju då 5 Shirley Goodness. Ja, det är en jäkla spännande häst. Jag gillar henne skarpt. Värmningen till årsdebuten så var det allt annat än bra. Hon rörde sig fint när hon skulle axa så hon slog ihop och hon hade problem. Jag tänkte, oj, det här blir ju knepigt med skor och allting. Men så fort hon fick en sulke på sig så såg man ingenting av det. Det var hon som ett lås. Och det är klart, hon har tjänat över 3 miljoner i USA. Det är klart att hon kan springa, hon har talang. Så att med det loppet i kroppen så tror hon kommer gå framåt rejält. Och det är ruggig styrka i henne här hemma i jobben. Hon är inte alls som mina tidigare jänkare i gången. Hon är lite mer åt det franska hållet. Men jag tror det är en riktigt bra häst. Det blir barfota runt om nu och det blir kanske någon Kenzie Back. Jag tror hon kommer göra ett bra lopp. Hon är nog kanske på en... Vad ska vi säga då? Nej, vi ska säga 7, för jag tror att det finns så mycket kvar i henne. Vad krävs för att du ska vara nöjd söndag kväll? Oj, att vi kommer hem till gården med 3 hästar som gnäggar när de går av bussen som har varit med i elitloppet. För det är så tufft lopp. De andra är ganska säkra på att de kommer hem och mår bra, det är ett lopp och sådär, men det kan ju bli 2 hit för någon av dem. Och då vill man ju att man leder av dem, att de är lika. Sen får de gärna ligga och sova dagen efter. Det är en annan sak. Men när de kommer hem, att de ska vara lyckliga att de har gjort en bra prestation och känner det själva.